Välkomna allihopa till en ny serie på den här kanalen, mina damer och herrar. Idag är det typ Zlatans väg till Division 1. Problemet är, jag har inte kört så mycket Ultimate Team som ni kan se, bara en enda match. Jag kan inte fatta var divisionsmatchen är. Men jag tror man måste spela det här. Och sen så hamnar man i någon slags division. Det är vad jag förstår, så jag vet inte riktigt säkert. Men i alla fall, den här serien går ut på att vi har Zlatan. Som jag måste tacka Filip Coutinho för. Shoutout till honom, han har YouTube-kanal så han vet inte om det här. Så shoutout till honom. Länk kommer finnas i beskrivningen så gå och prenumerera på honom. Han gav mig, han donerade tillräckligt mycket coins för att köpa Zlatan. Han kostade 6,5, det var ju snällt. Sen hade jag lite över så jag köpte Alessandrini. Tanken är alltså att vi ska bygga ett lag runt Zlatan, inte köpa FIFA-points. Och från det här laget vinna coins, vinna divisioner, bygga upp ett lag och försöka nå toppen. Jag hoppas ni kommer tycka om den här serien, så nu går vi in i den första matchen. Jag är ett lag här som är för trötta, men vet ni vad? Jag struntar i allt sånt. Vi ska bara ändra vissa saker här. Ja, vi provar. Jag vet inte riktigt hur det är att köra online. Och jag vet inte vilken formation är det bästa. Jag har för lite tid för att spela och liksom lära mig FIFA. Då ska vi se motståndarens lag. Hoppas inte det är så bra lag. Oh, det ser riktigt fint ut. 4-2-3-1, en av mina favoriter i gamla FIFA. Och så har han Harry Kane på topp. Åh, är Salah 88 rated? Det är helt sinnessjuk egentligen. I och för sig, jag tycker också helt välförtjänat. Han har ju spelat så bra faktiskt. Okej, vi får se om vi klarar av att spela mot online-spelare. Jag är annars helt borta ju. Jag vet inte om det här formationen är bra, 4-2-3-1. Jag bytte ju den, det var min standardformation tidigare. Men jag bytte den eftersom i de förra FIFA så tyckte jag det blev lite för dåligt med den. Även om jag älskar den formationen. Vad är det han kostar, Salah? Alltså hans lag. Alltså bara Salah typ måste vara värd 50 gånger mer än hela mitt lag. Bra, jag ser Zlatan. Ska det bli dags för Zlatan? Oj, David Luiz. Åh, han äger ju oss. Hallå, Bryt Sanchez, nej, offside, snälla. Ingen bra start för oss. 0-1. Vi måste komma in i det här, vi har ingen bra formation, vi har ingen bra lag, vi har ingenting. Bort med hans fula ansikte, jag vet inte, se det nu på planen. Åh, mycket bra. Men nej, vi kan inte spela. Jag har problem. Behöver skaffa ett lag, billigt lag, men vi måste få dem på 100%, eller vad heter det, 100 i kemi. Kan inte passa, jag har så mycket problem att passa i detta spelet. Så vi kan inte spela, vi måste ändra formation, jag hatar den här formationen nu. Det är väldigt segt tycker jag, liksom ge kommandon till dem, man passar, det tar 1500 år. Innan de passar liksom, tycker jag i alla fall, vad vet jag. Oh, det var riktigt bra. Ah, om vi ens kan göra ett mål idag så blir jag glad. Ja, det går inte. Alltså det här FIFA är helt annorlunda än de andra. Hallå, kolla min målvakt! Alltså han är den sämsta idioten på plan! Sicken soppa! Han bara tittar på bollen som seglar förbi honom. Alltså du bara tar två steg fram och boxa ut den. Håll den, gör vad du vill! Släpp den inte så! Boja! Sicken otur vi har! Kan vi inte få ett mål i alla fall? Kan vi förlora lite liksom stolthet? Har vi en anfallare? Åh, vi har Aguero. Han kanske kan hjälpa oss. Aguero och Zlatan på topp. Åh, vilket snyggt mål mellan Zlatan och Aguero. Här, ge mig en kram Zlatan. Kom hit. Ge mig en kram. Så ja. Kolla klacken från Zlatan. Titta. Woo! Direkt skott. Ingen chans. 4-4-2 i alla fall är den formationen vi ska köra nu. Nu gäller det att stoppa den här Salah. Han kommer säkert... Åh, nej! Alltså, vad han än skjuter... Alltså, min målvakt behöver inte finnas. Jag kan lika gärna lägga en extra försvarare. För han är ju så himla värdelös. Åh, äntligen! Vilken räddning! Första gången du gör något vettigt. Bort med den. Men jag säger bort och han brustar ner framför hans pissspelare. Min målvakt kan bara rädda de här snygga räddningarna. Han kan inte göra något annat vettigt annars. Vad gör jag? Vad är det jag gör? Fråga inte mig.
Och skriv inget på kommentarerna. Boom! Så fattig! Borde passat Zlatan. Fattig lapp, jag vet inte vem du ens är. Jag ska quicksella dig, vänta bara. Ah, vilken boll. Åh, oh, bra gjort. Men vi provar kung och fosterland. Zlatan Ibrahimovic. Åh, vänta, vilket läge. Ja, vi har idioter i det här laget. Allihopa alltså. Det här kommer bli mycket svårare än vad jag trodde. Nej, David Luiz. Han är ett monster ju. Det är som förra Fifas igen. Jag kan inte säga någonting. Han var bättre än mig. Han hade bättre lag. Och ja, va. Finns inget att säga mer. Jag vet inte när match nummer 2 kommer spelas. Jag kommer i alla fall inte kunna spela just nu. Men vi ses där. Då är vi tillbaka här. I match nummer 2, en annan dag, spelar jag in det här då. Och jag tänkte börja som så att jag vill gärna köpa den här LA Galaxy, vad heter det, kläderna. Den som Zlatan har. Ja, då var en 200. Way! Jag tänker vi hoppar in och gör den till 4-4-2. Precis som jag kör när jag spelar mot datorn. Så nu får Zlatan och Alessandrin i alla fall 9 i kemi när jag sätter han där. Okej, okay. I think vi kör. Hoppas vi ser Zlatan gör mål, för vi väntar fortfarande på det. Då ska vi se vad är det han har för lag. Självklart är det ett riktigt bra lag. Alltså i alla fall bättre än mitt. Så det kanske inte är världens bästa lag. Vem är han där från Real Madrid? 77 rated. Aldrig sett honom. Oj, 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 vad gör jag? Jag kör för lite FIFA. Jag har inte liksom känslan för spelet. Men varför bröt inte min spelare den? Jag trodde jag hade det. Kom igen, vi får inte ligga under för då spelar jag typ sämre av något slag. Jag pallar inte trycket. Zlatan, är du med? Oj, vad var det? Nej, Zlatan, gör mål! Nej, men du... Ja, jag bryr mig inte. 1-0. Zlatan Ibrahimovic gör äntligen mål. Hur gjorde du det? Zlatan, sluta! Censurera bort det där. Vad är det du gör, Zlatan? Jag fattar inte hur Zlatan missade det där första skottet. Det borde blivit mål. Oj, oj, oj. Kolla, Zlatan Ibrahimovic. Det borde vara hans ansikte på planen permanent. Tycker du inte fotboll är tråkigt utan Zlatan? Alltså, jag tycker det är så tråkigt. Jag har inte... Oj, oj, oj. Det kommer bli mål! Redan. Redan 1-1. Vi släpper redan in mål. Vi som har det så roligt här, va? Jag gillar ju fotboll på så sätt, men jag gillar Zlatan mer. Så jag kollade på fotboll när det var liksom Zlatan som spelade. Jag har ingen lust att kolla på MLS, helt ärligt. Oj, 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 oj. Får inte spela dem där. Det är så farligt. Inte lätt, alltså detta spel. Är det bara jag som tycker det? Är det ingen annan som håller med liksom? Men kan du bryta? Måste jag liksom säga till dig? Du borde väl ha den hjärnan för att liksom förstå att nu kommer motståndaren med bollen. Jag måste bryta bollen. Måste jag trycka cirkel? För att han ska räcka fram sin fot. Alltså, vad är det man gör? Ja, det är mål. Typ han där. Det var inte jag som gjorde det där. Det var riktigt bra gjort att han rensade av sig själv. Bort! Bort! Alltså, jag måste lära mig att rensa. Kom igen nu. Aguero! Gör någonting, Aguero! Men vilket dåligt inlägg! Hur irriterande ert spel är. Jag har ju bollen, jag ville bryta den. Var därför jag trycker cirkel. Vem i all världen vill rensa just där? Hallå EA! Ert pissspel måste fixas! Kom igen då, snälla. Du måste behålla den i spel. Men din soppa! Du har ett jobb i den här världen just nu. Och det är behålla den bollen i spel, passa dina vänner. Skjut in den! Yes! Jag var så glad! Jag trodde att... Ja, alltså jag ville så gärna passa den till Zlatan och jag trodde det var det han visste liksom. Och därför gjorde jag inte det. Så jag chansade. Jag vet inte om han är vänsterfotad, högerfotad. Det spelar ingen roll. Det spelar roll bara att jag gjorde mål. Ah, man blir så irriterad. Rage på allt. Rage. Rage quit. Men! Nej, bort! Jag ska hata det här. Jag ska aldrig passa i straffområdet. Det var en regel. Vi måste sätta upp regler här på detta FIFA. Nej. Oh my days, hur får man... Bort med den härifrån! Kom igen nu, vi behöver... Bort med den! Jag kommer få hjärtattack alltså! Hjärtattack i hela huvudet, exakt. Det är det, ni hörde rätt. Hjärtattack i huvudet. Zlatan!
Jag borde ha gått fram. Så himla dålig på FIFA just nu. Varför är det Zlatan som tar frispark i hörnan? Nu tar vi alla på honom. Rensa. Och så bort med den. Alltså han kan inte ens rensa. Motståndare hinner ta den från honom innan. Ja! Det, men Zlatan, du kan inte tackla din egen spelare! Kom igen. Det är 68:e minuten. Vi måste hålla den här ledningen. Ah, så himla farligt. Rensa! Yes! Rensa! Man går defensivt. Man säger åt dem att stå i vägen. Och ändå spelar de så dåligt. Ja, ja. Alessandrini! Skjut! Ah, så fattig du är! Nej, men varför är det Zlatan som tar det? Jag hatar er EA. Er... Ja, jag älskar er EA! Kom igen nu. Nu går vi defensivt och så parkerar vi den här bussen. Ja! Finess! Aguero! 4-2! För fruktriket. Vad är det för mitt lag heter? Heter det fruktriket? Jag vet inte. Spelar ingen roll, men 4-2 är det. Fy vad gött. Jag höll på att ragea rejält på den här matchen. Gå. Fint. Sicket. Vad är det som händer? Yes. Första vinsten, mina damer och herrar. För fruktriket. Zlatan äntligen på målprotokollet. Fy vad gött det är. 600 spänn. Väldigt gott. Det tackar vi för. Detta för oss alltså till 1033 coins vi har. Jag vet inte var jag har fått mina FIFA points ifrån. Jag har inte tankat. Så jag har faktiskt ingen aning. Okej, mina damer och herrar, vi har kommit till slutet av denna videon. Vi kommer bara spela två matcher. Men jag tänkte höra med er. Vad tycker ni om serien? Tycker ni om den, så får ni jättegärna lämna en tumme upp. Om ni har några idéer hur vi kan göra serien bättre, så får ni jättegärna lämna dem i kommentarerna. Bra, men jag tänker att jag vill gärna se vad ni tycker om serien. Och sen så får vi se om det blir en fortsättning på den här episoden. Eller förlåt, serien. Men tills dess så får ni ha det så bra. Ha det gött allihopa. We'll be right back.